också. Party, party. Jaha, om man fyllt 60 och aldrig har... Vi är på guidad tur på Vapnö gård med stora äldsta barnbarnet Josefin som bor här och sin pappa som jobbar på Vapnö gård. En jätteanläggning. Det är fantastiskt. Här är BB-avdelningen. Så kan han bara plocka ut en kall här då. Ja, man kolla på den vita som står där. Vilken vita? Den som står där. Vit, ja. Svarta. Den kommer kalva näsan. Jaha. Ser du på den? Här är det bra. Och här försvinner de in på kalvdagiset. Hej alla barn. Dags att sluta med natt. Då får ni gärna lämna era goda nappar här till oss. Från kalvarna på dagis. Det är många som har lämnat sina nappar till kalvarna på Vapnös kalvdagis. Åh, där kommer en och skuttar nyfiken, lika nyfiken på som vi på den. Vapnö gård har som tema att alltid ha öppet. Och vi ska ta en titt på kostallet. Så här har man tänkt till ett steg till. På den här sidan är det en trappa upp. Där är en liten ramp där Josefin står. Och då står jag uppe på rampen med utsikt ner över kostallet. Och som sagt, både de små och de som sitter i rullstol. För det är nämligen som så att på andra sidan så är det en ramp. Så här har man tänkt till ordentligt. Det är tillgängligt för alla. Det är lördag idag så vi vet att Vapnös gårdsbutik är öppen tisdagar till lördagar. Vi är så nyfikna. Josefin har köpt med sig mejeriprodukter hem till Öland ibland när vi vet att det finns mycket gott att välja på. Och vi tycker att hela det här affärsidén och konceptet med det här enorma lantbruket med 1400 kor och den öppenheten är så spännande att ta del av. Eftersom Vapnö gård inte är bokningsbar på lördagar så har vi valt att sova i Halmstad. Det är bara 8 kilometer dit. Och vi har en härlig kväll med tillsammans med Josefin i Halmstad. Här finns ju mycket att välja på, många restauranger och det är en vacker stad. Det fina naturreservatet Haverdal ligger bara 1,5 mil från Vapnö gård. Vi fick en lång härlig strandpromenad. Och in i skogen så mötte vi en älg som undrade vad vi gjorde där. Vi stod och tittade på varandra i ungefär 5 minuter. Sen upp på Lynga sanddyn 36 meter över havet med fantastisk utsikt. Eftersom vi var på lågsäsong i slutet av oktober, början på november så visste vi att Vapnö gårds restaurang var stängd. Och hade förberett middag i egen regi. Lyxigt med ett hotell där vi alldeles själva, så skönt. Vi har sovit gott i natt efter alla de där stegen vi gick igår runt i naturreservaten på Tylösand och i Haverdal. Nu ska vi gå en liten sväng här. Vi har lite olika preferenser, Göran och jag, så här på andra sidan Sverige. Jag tittar på marken och tycker det är vackert med alla löven. Och han tittar på träden och pratar om bonitet. Ja, vi får dubbel utväxling. En uppåt och en neråt.
Det var en fantastiskt god frukost. Det jag vet om Vapnö, det är ju då att det har en historia sedan 1300-talet och tillföll Vadstena kloster. På 1600-talet, ja det var dessförinnan var det både danskt och det var norskt en period. På 1600-talet så var det Otto Stenbock som ägde Vapnö. Och det vi tycker är extra kul då, det är ju att det här har en koppling till Kosta. Det var nämligen Georg Bugislav Stahl från Holstein som köpte Vapnö år 1741. Samma år som han tillsammans med Anders Koskull grundade Kosta glasbruk. Här står vi. Och mjölkningskarusellen är öppen för visning alla dagar 8-12. Titta där, de visste precis när de skulle börja backa där. Och så drar vi hemåt mot andra sidan, rätt sida av Sverige igen. Det här, en sån här weekend rekommenderas varmt. Här på Vapnö har vi alltså bott väldigt billigt. Jämfört med andra hotell. Jättesköna sängar. Och intressant och spännande med gården och dess öppna verksamhet. Så nu drar vi till Nybro och Öland igen.